Ja, vi lutar käppar här för att kunna åka och fokusera på vinklarknät. Och stå på yttern utan att sträcka sig efter käppen. Bra. Hur såg det ut då? Bra. Ja, nu ska ni få testa också. Varsågoda. Upp och stå på yttern, vinklarknät, nu! Nästa! Luta med käppan alltså. Träna på att positionen. Ingen sträckning till käpp. Bara vinkla knäna. Frode. Sara Kongsholm, höger svängar. Få upp höften mera och vinkla knä tidigare. Håll i position hela vägen alltid. Det är bra. Det är bra igen. Nu! Oj, oj. Det verkar vara halkigt där. Inför höger svängar, upp med rumpdelen nera, så kan skicka in knä tidigare. Kom igen! Hela vägen alltid. Slöra skida. Vad fan är det nu? Vinkla knäna! Varsågod Julia! Lugn och fin med armarna och kanta mycket. Varsågod Ester, nu skickar vi på. Ordentligt!